Hörrni, nu tar ni och håller käften. Du gör inte dina saker och du gör inte heller dina saker. Du ska ta bort den där högen. Blir det någon efterfest? Otroligt bra att passa. You don't know what you got till. Den här lilla krabaten heter Svante och det är en så kallad minigris.